Hej, jag heter Martin och jag är ultralöpare. Idag tänkte jag snacka lite om skav. Och skav är något jag inte riktigt har löst till 100%. Och jag har prövat flera olika metoder och jag vet inte om man kan lösa det till 100% heller. Det är väl så med ultralöpning att lite blod hör till. Men för att få reda på lite mer om hur jag tänker och hur jag gör, så häng med! Ja, Falkenberg är vackert även på vintern. De vanligaste ställena att få skav på är skrev, rumpa, armhålor. Även ställen med känslig hud såsom bröstvårtor. Man har även ställen där kläder skaver mot hud. Halsen på tröjor. Även där under armhålorna, om man har linne så kan det skava mot. Pulsband får jag ofta problem med att det skaver under pulsbandet. Och har man löparväst så här och den inte sitter riktigt rätt, eller om man är svettig och så kan det leda till skav där också. Där saker och ting studsar mot huden helt enkelt. Och även naturligtvis fötterna, man har skoskav. Det kan skava när fötterna glider i skorna. Det första man ska göra är naturligtvis att försöka undvika att skav uppstår från första början. Och det handlar mycket om att välja rätt kläder och rätt prylar. Kläder som sitter bra och rätt kläder efter väder. Som idag när jag gav mig ut så var det minus 14 grader och då får man klä på sig ganska mycket mer. Men det vill ändå till att välja kläder som sitter bra och material som fraktar bort fukten från kroppen. För ofta är det fukt och salt som ger problemet att skavet uppstår. Så kan man få bort det så mycket som möjligt, då underlättar det jättemycket. Ett problem jag har nu när det är kallt ute och vill springa i långa tights är att mina långa tights har en tendens att dra lite neråt och orsaka att de hänger lite i grenen, vilket ger mig skav på insidan av låren. Det sättet jag löst det på är att jag under mina långa tights har ett par korta tights som går ner till strax ovanför knäna. Det gör att de långa tightsen kan skava på de korta tightsen istället för direkt mot min hud. Det här kan man använda även på andra ställen där man har skav genom att lägga till ett plagg under. Oj, mina ögon är här uppe. På sommaren är det naturligtvis lättare om man bara kan ha en tunn t-shirt och ett par tights eller ett par byxor. Men då får man istället problem med saltavlagringar från svetten som bildar små kristaller som kan ligga och skava. Viktigt att tänka på storlekarna när det gäller kläder. Jag trivs bäst när det sitter åt. Även på senare tid skaffat en del plagg i merino-ull. Jag tycker det är bra, de håller den varm även om man är fuktig och de ger faktiskt inte så mycket skav. Men det är viktigt att anpassa kläder efter väder så man inte blir varken för varm eller för kall. Blir man för varm så blir man svettig och fuktig. Och blir man för kall så blir huden och spricker lättare, vilket ger värre problem med skav. Den första utmaningen handlar ju om att hitta var man får skav. Och det kan ju vara lite individuellt vilka problemområden man har. Och det enklaste sättet att göra det är att ge sig ut, springa en långrunda. Och sen när man kommer hem, duscha varmt. Och du kommer känna direkt var dina problemområden sitter. För det svider rejält i skavsåran. Och när man har hittat de områdena, då är det dags att ta till några åtgärder mot det. Och se vad man kan göra för något för att minska skavet. Och för det så över till Martin i studion. Tack Martin. Till att börja med vill jag bara säga att jag är inte sponsrad, utan det här är grejer jag har köpt själv för egna pengar. Vi börjar med tejp. Jag använder sån här kirurgtejp från 3M. Det är en bra tunn tejp som jag tycker sitter bra. Jag använder den framförallt på bröstvårtorna. En fördel med den här är att den är lätt att ta av. Den fastnar inte så hårt, så även om man har lite hår på bröstet så kommer det inte svida onödigt mycket. Men det gör också att den lätt kan lossna om det blir väldigt blött och fuktigt. Men har man en åtsittande tröja så är det inte några problem. Men om man har lite lösare kläder och det studsar och det är blött, då kan den lätt lossna lite. Det finns tuffare tejp, man kan ju ha vanlig sporttejp också. Jag undviker gärna det runt bröstvårtorna för det gör så ont när man tar av den igen. Jag använder även tejp på ställen där det skaver från kläder. Alltså till exempel vid pulsband, det kan sätta en liten tejpbit under i mitten. Inte under sensorerna men under liksom där jag tycker det skaver. Och även om jag skulle få skav från västen på axlar eller annat så kan jag sätta tejp där. Det funkar jättebra på sådana skav. Men jag tejpar inte fötter och skrev. Utan min go-to-produkt där är istället vaselin. Och det finns i många olika märken. Som här och här.
Det viktiga och det som är gemensamt med de här är att det är rent vaselin eller petrolatum eller petroleum jelly. Det är lite olika namn. Petrolatum står ofta på innehållsförteckningen och det ska vara bara det. Då tycker jag den sitter kvar bäst. Ibland hittar man vaselin med tillsatser i och om det är som en vanlig hudvårdsprodukt så är ofta de tillsatserna till för att det ska bli lite mjukare och lättare ska gå in i huden och det är ju inte det man är ute efter när man vill ha det när man ska springa utan jag vill ju att det ska vara kladdigt och hålla länge och sitta kvar. Vilket märke man väljer är helt upp till en själv. Men jag tycker den här har funkat bra och den finns även i mindre förpackning som man kan ta med sig i västen om man vill ha en mindre. Då blir den lite dyrare men man kan även köpa en stor förpackning och lägga över det i en sån här liten burk. Finns ofta i reskit och liknande. Vaselin är billigt, och det är luktfritt och det är låg risk för att man får en allergisk reaktion mot det. Naturligtvis som med allt annat, se till att testa det innan tävling. Inget nytt på tävling som vanligt. Men som namnet antyder, petrolatum, det är inte någon naturprodukt utan det görs av råolja. Så det är väl inte det mest miljövänliga alternativet. Vill man ha ett mer miljövänligt alternativ till vaselin så finns chia-smör. Funkar lite likadant. Jag tycker det är svårare att applicera för det är ganska grynigt. Man behöver liksom värma upp det lite i handen innan man applicerar det för att få det bra. Och jag tycker ändå det blir lite klumpigt. Annars tycker jag den stora nackdelen med chia-smör jämfört med vaselin är att det luktar ganska illa. Vissa störs inte alls på lukten men jag har ganska svårt för lukten av chia-smör. Men det funkar ändå hyfsat. Jag tycker personligen att vaselin funkar bättre. Men jag gillar att chia-smöret är en naturlig produkt. Vaselin är väldigt billigt, lätt att få tag på, finns att köpa på många olika ställen. Chiasmör, lite svårare att få tag på rent chiasmör. Det finns många kroppsprodukter som innehåller chiasmör, men just rent chiasmör är lite svårare att få tag på. Det ska finnas lite behandlat chiasmör som inte luktar så illa. Aldrig provat. Sen finns det även olika typer av stift. Jag tycker det här Move från The Skin Agent har funkat väldigt bra. Finns att köpa på en del apotek. Fördelen med stift är att det är lätt att applicera och mindre kladdigt. Man kan bara skruva av och applicera det precis som en deo. Finns även i mindre förpackning om man vill kunna ha med sig i västen. Smidigt och bra. Det finns ju även alternativa stift som Bodyglide, det är väldigt populärt. Men jag tycker Skin Agent har funkat väldigt bra. Nackdelen med de här produkterna är att de är dyra. Och även om det har börjat att utvecklas lite så att man känner en rodnad eller så, då tycker jag att stiften inte riktigt räcker. De är väldigt bra förebyggande. Men när man väl har fått en rodnad eller det börjar göra ont, då är något betydligt kladdigare som vaselin eller chiasmör bättre. Vaselin är min go-to-produkt. Det är det jag använder oftast och det som jag tycker funkar bäst. Sen finns det även produkter speciellt framtagna för löpning såsom Sportslick till exempel. Jag har aldrig testat den själv faktiskt. Jag har en typ men jag har inte hunnit testa den själv. Så jag vet inte hur bra den funkar. Men den är vaselinbaserad så att jag antar att den är rätt lik vaselin. Den luktar väldigt gott tycker jag. Men jag vet inte om det är en för- eller nackdel. Jag tänker att det finns en större risk för allergi också när den luktar så. För den har en hel del tillsatser utöver vaselin. Har du något annat tips på vad du använder mot skav så skriv gärna en kommentar. Jag tar jättegärna emot tips och provar gärna nya grejer och återkommer gärna med fler filmer om det här ämnet. För det är någonting som jag tror att många ultralöpare har problem med. Men nu tillbaka ut i spåret. Tack för det. Som med så mycket annat så vill det till att börja i tid med det här. Så ska man ha något stort lopp eller någon lång träning där man tror att man kommer få problem med skav så är det bra att börja smörja några dagar upp till en vecka innan. För att se till att huden är så smidig och len som möjligt innan. Då ger man den bäst förutsättningar om man även mättar den med lite sån här. Man kan smörja in med vaselin eller något av de andra medlen man har. Man ska även naturligtvis se till att klippa och fila naglarna och även fila hälar och andra förhårdnader på huden som man kan ha. Så det kan vara bra att fila bort. När det gäller förebyggande så kan det också vara bra att förebygga mot fotsvamp. För det kan också leda till rodnad och att det kliar och även ökat skav mellan tårna. Och det är inte ovanligt att man får. Vi springer mycket blött och man har ofta blöta strumpor. Kanske på sommaren när det är varmt eller på vintern när det är blött. Det jag använder då är Pevaryl. Finns som salva som man smörjer mellan tårna. Jag tycker det funkar bättre än de här engångstuberna och det. För det är ett besvär som man kanske behöver behandla under längre tid. Men jag kombinerar gärna salvan med pulverform. Och då gör jag så att jag strör pulver i skorna för att döda av all svamp som är där. Jag kan även ta pulver i sockarna, men framförallt i skorna. Och sen så smörjer jag mig mellan tårna varje dag. Så blir man ganska snabbt av med besvären.
Under själva loppet kan man ha med sig extra vaselin. Se till att smörja innan man får problem. Känner man att det börjar hetta någonstans eller att det börjar uppstå något litet skav, så se till att vara snabb och smörja in sig. Tipsar jag har med sig en påse lite likt Poopacket där man har en liten burk med vaselin eller vad man nu har valt för att smörja sig med, eller ett stift. Och man kan ha plasthandskar för att lätt kunna applicera utan att kladda. Även våtservett och så vidare, så man kan göra rent händerna efteråt. För de bästa av de här medlen är rätt kladdiga. Det är även bra att ha med sig torra sockar och underkläder så man kan byta. Blir man väldigt blöt om fötterna, om det till exempel är vad och så kan det vara bra att efteråt kunna byta till ett par torra sockar. Även om sockarna kan inte hålla sig torra jättelänge, så hjälper det att hålla huden torr. Även andra kläder vid behov. Är det så att det ska regna under loppet, så är det extra viktigt att tänka på det. Låt oss prata lite eftervård, för det är ju trots allt så, hur mycket man än förbereder och använder alla de här produkterna så kommer man ändå till slut få skav. Och då vill det till att behandla det efteråt. Och då använder jag aloe vera, som både verkar lindrande i stunden och som hjälper huden att återhämta sig. Jag har även fått tips om att smörja fötterna och andra ställen som har fått skav med Bepanten. Det finns att köpa på apoteket och används normalt för bebisar med blöjeksem och liknande. Funkar också bra, fet salva. Aloe vera funkar bäst tycker jag. Och har man problem att det svider när man duschar, så kan man ta lite vaselin där det är som värst innan man ställer sig i duschen, så slipper man det värsta svidet. Det är även bra att se till att låta det lufta, alltså vara luftigt där man fått skav. Det är kanske svårt om man har skav mellan skinkorna och låta det gå och lufta hela dagen. Men försök att inte ha för tajt åtsittande kläder eller kläder som gör det värre i alla fall. Så brukar det gå över på någon vecka. Kallt. Åh, vad kallt. Det var mina tankar kring skav och hur jag hanterar det. Och de viktiga lärdomarna att ta med sig är ju att se till att vara torr. Se till att börja i tid, både innan lopp men även under lopp. Att se till att smörja det innan det börjar bli problem. Ju tidigare du kan fånga det, desto större chans är det att du lyckas undvika att få det jobbigt efteråt. Byta blöta kläder om du kan, så att du undviker att vara blöt så mycket som möjligt. Se till att ha rätt kläder och utrustning. Se till att prenumerera på min YouTube-kanal så att du vet vad som är rätt kläder och utrustning och vad du ska ha med dig och vad du ska tänka på. Och så alltid den viktigaste regeln, inget nytt på tävling. Se till att ha tränat i grejerna, och se till att ha övat och se till att du vet vilka kläder som ger dig skav och vilka som inte ger dig skav. Och var du får skav någonstans. Och glöm inte heller att trycka gilla på den här videon om du vill se fler sådana här filmer från mig. Nu ska jag se till att springa hem innan jag fryser ihjäl. Så ses vi i nästa. Hej då!